Hej och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Vlogg 3 i vloggveckan. Vi sitter just nu på ÖB:s parkering. Ska in och handla. Har precis bråkat. Dra mig inte din jävla kärring. Sluta dra mig i skänket. Och så såg vi något jättekul. Bilen där. Mariana. Julstrumpa. Strumpa ugly. Du till dig? Strumpa ugly. Tomte. Alltså det har inte varit Halloween, kan de lugna sig lite med... Det har varit julgrejer hur länge som helst också. Jo, jag vet hur det är. Ska jag ha sån här epilepsibelysning på balkongen? Vad det är du. Okay. Den har glasögon också. Ja, tack. Det har du också. Det är här vi ska ha grejer. Vi ska ha disktabletter. Här är ju lite olika att välja på, jag vet inte. Jo, vi kan köra dem sen. Då tar vi det. Vi är hemma. Vi köpte ju disktabletter för vad vi behövde. Fika, morgonskaka. Ja, vi var på Coop också så handlar vi lite grejer. Till imorgon. Till imorgon. Det är vår fyraårsdag. Ja, lite sallad. 4 år som jag har stått ut med Tova. Är det någon som har stått ut så är det jag som önskar. Nej! Tomater. Koka. Vi köpte en pizza, den ska vi äta nu. Till lunch. En avokado och citron. Jag ska göra guacamole. Vi köpte laxfilé imorgon. Ska vi förkyla den? Ja, så de tinar. Vi köpte en ny teriyakisås så vi kan göra de här goda nudlarna. Teriyakisåsen tog slut igår. Vi köpte ju lite fika på Coop. Morotskaka, så jag ska göra kaffe till mig och så ska vi äta det till det vi tittar på. Kolla så gott, fast det var kokos på och det visste inte jag. Jag gillar inte kokos. Det är jättemörkt idag. Det känns typ som att klockan liksom är typ 4 så är den 12. Jag har tänkt i alla fall att vi ska börja göra ordning här i köket. Alltså, alla skåp här i köket är total kaos. Här är ingen ordning och reda och ja, alltså vi har bara slängt in det utan att försöka sortera det typ. Så jag har tänkt att vi ska gå igenom alla skåp, kanske rensa ut någonting. Jag tror inte det är någonting som behövs rensas ut. För vi rensade ju en massa innan vi flyttade hit. Så att vi inte skulle ta med oss onödiga saker. Men kanske om där är typ någon mat som kanske har gått ur datum och sånt. Så kanske det behöver slängas. Det är lite stökigt här i köket just nu. Jag har inte orkat plockat undan det för att det kommer ändå bli ännu mer stökigt när jag börjar hålla på och gå igenom alla skåpen och sånt. Så vi har ju ett typ skafferi här. Jag tror nog egentligen att det här kanske ska vara typ ett städskåp. För att där är en sån till man kan hänga dammsugaren på där. Men här är ju massa hyllor så det är ju mer ett skafferi. Och vad jag vet så är det typ kattgrejer och typ glassgrejer där uppe. Men här har vi typ hushållsapparater. Plus typ godis. Sen här är lite så här blandat skafferisaker, alkohol längst ner. Jag tänker att jag kanske bara vill ha en hylla som bara är maskiner och sånt så att det liksom inte blandas så mycket. För där är ju ändå ganska mycket plats men platsen används inte riktigt. Och typ göra om lite med hyllorna och sånt som den här är i vägen så jävla mycket. Nu är det jättedumt att jag har det här jävla pusslet här. Kommer jag göra färdigt det? Alltså jag tror inte jag kommer göra färdigt det. Så jag tänker att jag bara... Ja. Jag får... plocka ihop det här bara.
Nu har jag fri yta här så att jag kan plocka ut allting från skåpet. Så det är lite lättare, för jag tänker att jag ska torka av och lite sådana saker där inne också. The sun is always shining right. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. Nu är ju nästan allt ute. Jag har inte börjat ta ut det än. Jag tror det är bäst att drickan står längst ner ändå. För att det väger ju väldigt mycket. Den här medicinlådan, den ska ju sitta där. Och jag tänker, eftersom den tar upp så mycket plats just av det här utrymmet, så tänker jag att det är nog bäst att ha hushållsmaskinerna där. Sen så ska jag försöka få plats med alla skafferigrejer i det här skafferiet. Och sen här ovanför så är här ju också skafferi. Här i detta skåpet har vi ju massa skafferigrejer som ni ser. Så jag tänker allt det. Inte allt. Jag vill gärna ha kvar alltså typ kryddor och sånt, för det använder jag ju när jag lagar mat. Men annars det andra ska in där också. Nothing's growing where your heart is fire, but baby, I bet you're cold. Detta blev jättemycket bättre faktiskt att ha det där. Without me, I bet that you can get asleep in the bed lying. Okej, första hyllan här. Eller de två första. Här satte jag alla hushållsmaskinerna. Och det är mycket lättare att komma åt dem. För typ som stavmixern och elvispen använder vi ju jätteofta. Även riskokaren. Så det är lätt att ta ut dem. Pasta och ris och havregryn, vetemjöl. Står jättebra där. Jag ska lägga över de andra knäckebröden i denna, så att vi liksom inte har tagit samma grej på typ 30 olika ställen, utan att allting är samlat. Vi har massa så här kattgodis och grejer, så jag behöver gå igenom och se om det fortfarande, om det är gammalt. Alla dessa gick ut 2020, så de kan vi slänga. Allt detta var för gammalt. Så jag tänker att alla kattsaker kan ju vara i samma låda då. För allting får plats. Jag får flytta över det så här istället. Till den här lådan. Så. Så har jag denna lådan fri till att ha människogodis i. Jag önskar att jag hade fler sådana här vita kojar. Sådana här små och de större. Men alla är upptagna. Så det blir lite popcorn. Några bananchips. Mer popcorn. Här är lite mer popcorn. Sen har vi inte direkt något mer godis. Däremot så har vi vad heter det? Ostbågar. Och sen tortilla chips har vi också. Jag lägger också de där. Och sen då den här lilla, oj, godislådan. Så är det, det är vårt lilla godisskåp. Det här lilla utrymmet. Vi får allt sånt ligga där. Där allra högst upp, där satte jag katternas godis och alla kattgrejer. Och sen så satte jag våra glassgrejer. Så som vi hade innan. Och sen så blev det godishörnan. Här är lite fröer och nötter och såna grejer. Våra hushållsapparater. Sen pasta, ris, vetemjöl, havregryn och sen dricka där nere. Det blev ju inte helt som jag sa att jag ville ha det, att alla skafferier jag skulle vara där i. För att jag tycker faktiskt om att ha saker i det här skåpet. För att vissa saker vill jag ha nära till hands när jag lagar mat och sånt. Så jag tycker det passar bättre in i det skåpet. Så det får faktiskt vara kvar där. Det är lite jobbigt, för att jag skulle vilja ha alla saker som typ är i samma kategori på samma ställe. Typ som alla bakgrejer på ett ställe. Men det är bättre om mjölet står där. För att jag tror inte de andra hyllorna klarar av den tyngden. Det ska ju få plats också. Men jag hade önskat att det kunde vara kategoriserat istället. Men man kan inte få allt här i världen. Alltså om vi någon gång
köper ett hus så vill jag så gärna ha alltså ett skafferi som man kan gå in i. Alltså det behöver inte vara jättestort, men liksom att det är en liten del av köket som liksom är så här inbyggt. Ni vet så som det är i gamla hus. Så här, så fint. Jag ska fylla över sockret som är denna. Så ska jag bara kolla igenom dessa bakgrejerna vi har så att det liksom inte är någonting som är dåligt. Helvete. Ja, då har vi frö överallt. Kul. Den var inte gammal i alla fall, jag bara slängde ut den. Här är en till. Det är också en massa bakpulver. Sen så har jag kakao, durumbete och socker. Det tänker jag att jag ska sätta där uppe. Jag har ju den här boken så jag tänker att jag ska tvätta den. Och så ska jag ha mitt kaffe i den och så ska den få stå där vid kaffe, kaffekokaren. Så blir det lite mer plats i vårt lilla kaffe, te och boyskåp. Helvete vad mycket fåglar. Shit, de har flyger emot här. Jag blir så jävla rädd. Det är ju lugnt nu när man liksom inte har öppet. Men typ så här på sommaren när man är helt öppet tror man ju att de ska flyga rätt in i köket. Tänk att få in typ en kråka eller typ en fiskmås i köket. Det är inte så jävla kul. Det måste ju vara 100% torrt i burkarna innan man lägger i någonting. För om det är fuktigt där i och lägger i kaffe och sånt, alltså det kommer ju förstöras. Så jag fick den briljanta idén att använda hårfönen. Sortera här lite i vårt kaffe- och teskåp. Här blev ju lite mer plats nu när jag tog bort kaffet. Det här kaffet ska jag sätta någon annanstans. Jag tycker inte om det här. Det här är jätteäckligt. Jag tycker bara om Sveriges Skånerost. Så den här kan jag göra någon typ kroppsskrubb eller någonting av. Här är lite kaos. Bland annat te. Så jag tänker att jag ska ta ut allt och torka av här i skåpet. Så ska jag även flytta bort Melitta-påsarna härifrån så att de är där kaffekokaren är. Till sist så vill jag klämma in Sebbes O'boy för jag tycker det passar in här i drinkes skåpet. Så, nu är här organiserat och fint. Här i detta skåpet så är jag ändå nöjd med hur det är. Det hade kunnat vara lite mer ordning här, men det funkar bra så som det är just nu. Nu är jag ganska tungt för typ allting är i diskmaskinen. Sen här i detta skåpet så tycker jag liksom om att maten står här. Och att jag har mina lite mer så här kryddgrejer här. Och olja och lite soja och sånt. För det använder jag väldigt mycket när jag lagar mat. Så jag vill gärna ha det nära spisen. Här var väldigt mycket olja. Jag tänker att vi kan ha matlådor här. För vi har matlådor i ett annat skåp här borta. Och det är kaos och de får inte plats. Jag tänker det är bättre att de står här. För vi har fler, men de är i disken och sen har vissa mat i sig. Men jag kommer kunna fylla ända upp. Så jag har liksom gott om plats att sätta fler matlådor sen så att vi faktiskt får plats med alla. Och om det skulle vara så att det inte får plats så är jag faktiskt plats här uppe. Sen här, jag ska ändra mina krydd...
burkar sen. Jag hatar att de har olika etiketter och att de här inte är samma, utan jag tänkte att jag ska köpa såna här när de är på extra pris, de här från ICA, och så ska jag hälla över de andra i såna, ta bort alla etiketter och sätta på egna etiketter så alla ser likadana ut. För jag, alltså jag blir så, hela huvudet snurrar när jag tittar på detta och det är så jobbigt att se på att de inte är samma. Här är katastrofskåp. Det var här matlådorna stod innan och alla fick inte plats, så det är huller om huller. Och här är massa grejer. Sen även här på mikron står här massa skit. Och jag tycker ju om att spara på såna här glaskåkar. För att man kan återanvända dem. Nu har jag inte tagit av det här runt om. Jag har inte orkat göra det. Men jag vill ju fortfarande spara dem. Så jag tänker att jag ska ha så här glaskåkar här. Jag har ju liksom hur många som är som jag sparar. Jag har jättemånga såna här som jag använder som ljuslyktor också. Jättefint. Men framförallt så kan man ju använda dem som typ matlådor. Man kan ju, om man gör soppa kan man hälla i det en sån här. Jag har ju yoghurt och haft såna här. Det är mycket man kan göra med glasburkar. Och jag försöker alltid saker som jag liksom kan spara och återanvända. Sparar jag alltid och återanvänder. Okej, nu har jag organiserat färdigt här och här har vi så här burkar och sånt, och sen så har vi även bajspåsar till när vi tar kattlådan, och sen plastpåsar till köket och plastpåsar, såna här bakgrejer. Sen här, de här grejerna har vi haft stående på fläkten, men jag hatar att ha massa saker framme. Det är så fult, så jag tycker om när man kan dölja det bakom en dörr. Så här har vi mina vitaminer som jag tar, p-piller, Sebbes medicin, Samarin som Sebbe tar, glasögonservetter, och sen har vi en bok man kan slänga gamla batterier i. Och sen har vi en liten sån här första hjälpen kit. Sen här uppe har vi bakplåtspapper, aluminiumfolie och sånt skit. Och sen pajformar och andra aluminiumfolie grejer. Här uppe är sån här plank. Stekssätt som man kan göra plankstek hemma. Jättegott blir det, vi har gjort det flera gånger. Sen har vi två extra som vi inte har öppnat. För att vi köpte fler för att vi skulle bjuda på det någon gång och så blev det inte av. Jag hade kunnat göra plankstek när vi ska ha parmiddag här hemma. Ska jag lägga på minnet? Kommer jag inte komma ihåg, jag ska skriva upp det. Plankstek. Så nu är det här helt organiserat och det ser ut som att här var jättemycket i hela skåpet, men det var det egentligen inte, det var bara att det låg huller om buller. Så nu är det här organiserat och fint. Så nu känner jag mig ganska nöjd med min organisering. Jag har fått ganska bra organiserat i nästan alla skåpen, det är bara ett skåp som jag inte har rört. Och det är det här skåpet. Jag orkar inte ta det. Jag orkar inte. Det är för fan va. Alltså jag ser så äcklig ut för mitt hår är så fettigt. Men jag ska tvätta det idag och det är därför. Så helt så jätteslickat ut. Men tanken är ju att jag ska göra om här i köket. Jag ska ju måla om alla luckorna för att de är så jävla slitna. Det ser liksom inte bra ut. Och så måla över trädetaljerna så att det är helt vitt. Samma färg som luckorna är nu. Det är väl typ någon sån här äggkäll. Färg typ. Och byta handtagen. Så då kommer det se lite fräschare ut. Så jag ska göra en liten budgetrenovering på köket ju. Men det kommer bli en video. Senare i framtiden. Förhoppningsvis så kan jag göra det nästa år. Och så då även fixa här runt omkring. För här, alltså det ser så himla tungt och tråkigt ut. Vi ska se vad klockan är. 15:41. Jag funderar på om jag ska hoppa in i duschen och tvätta håret och ha i hårinpackning. För jag låter ju ändå hårinpackningen sitta i ett tag. För det tar ju lite tid eftersom jag vill ha i min hårinpackning i alla fall en timme. Jag har satt upp mitt hår så här och min lilla hårtorban. Så att min ansiktsmask, hårmask får verka nu. Jag
ska bara... Jag har tagit på mig samma kläder som jag hade innan. För jag har ju inte duschat kroppen och sånt än. Det gör jag ju senare. Men jag ska bara smörja in mig med den här exfolieringen på kroppen. För jag har ju haft brun utan sol. Och alltså... Det känns inte bra. Jag känner mig så jävla fläckig och... ful. Så jag vill bara... få bort den och den börjar så här börja tappa på vissa ställen så snart kommer jag att se för jävligt ut. Sen smörjer jag in mig med exfolieringen och så ska jag även exfoliera med en sån här skrubbhandske sen i duschen. Så drar jag på mig den här mjukiströjan igen. Jag håller på att få en jättestor finna här så jag har under dagen smörjt in mig med en sån här. Den här är inte särskilt bra. Tycker inte precis att den funkar särskilt bra. Men jag tänker att det är bättre än inget. Det var därför jag inte hade smink idag också. För att jag vill kunna gå och smörja in så här under dagen. Det blev... en god wok till middag. Lying naked in her shrubs, it occurred to Susan this could be the most humiliating moment of her life. Susan? Nu har vi fått andra paketet med kattsand. Jag ska hoppa in i duschen igen, skölja ur håret och i balsam, tvätta kroppen, skrubba kroppen. Jag är jättetrött, alltså jag har varit jättetrött hela dagen. Sen måste jag sätta mig och... redigera klart en vlogg och ladda upp den så att det är gjort idag. Alltså vi måste verkligen tvätta här hemma för alltså vi har inga rena kläder typ. Jag har inga så här mjukiskläder som är rena. Fick den här fula tröjan. Hade egentligen velat ha en tjock tröja för att jag fryser om armarna. Så fick jag ta mina eller Sebbes mjukisbyxor igen. Vi hinner inte tvätta imorgon tror jag. Vi gör det på fredag. Nu ska jag ta av lakanen. Lägga dem i tvättkorgen för vi hinner inte tvätta idag. Klockan är 8 nu. Och jag vill inte starta tvättmaskin och torktumlar så här sent. Och så ska jag byta till andra lakan för att jag är trött på dem vi har nu. Jag vill ha några andra. Jag ska faktiskt ta och sätta mig och styla mitt hår så att det är torrt och färdigstylat när jag går och lägger mig och så att det är färdigstylat till imorgon. Hela munnen. Håret är fixat. Jag ska bara lägga i, hej Siri, lite olja. Jag ska lägga på lite sån här kräm på den här finnen. Se om den kanske lägger sig i natt. Eller om jag har en jättestor finne här imorgon. Alltså jag har verkligen så här fått till hur jag ska använda värmeborsten. För jag har haft den ett tag och jag har inte så här varit jättenöjd med hur det blir när jag använder den. Men nu har jag verkligen hittat en teknik som gör att jag ändå känner mig väldigt nöjd med slutresultatet. Jag vill bara ha lite längre lugg. Så
så att det inte ser så dumt ut. Jag tänkte att jag ska göra en TikTok där jag visar hur jag strallar håret. Så vi får se när jag har tid till att spela in det. Och jag tänker att jag ska lägga upp den på Instagram också. Så håll utkik på TikTok och Instagram om ni vill veta hur jag stylar mitt hår. Men du kan ju inte luta dig emot. Du får ju... Ja, jag vet inte att du skulle kamma mitt hår. Detta ska funka mot mer och sånt. Så tänker du på. Okej. Är det något du har köpt nytt, eller? Nej. Nej, är det någonting du har använt? Jag har haft en ganska länge. Jag har bara kunnat ta det. Mm. Och det ser lite i hårbotten. Just det, varför du vill ha mitt ben, va? Ja, vilket testa. Ser det fint ut? Sebbe skulle ta bajset. Så går hela skopan sönder. Ja, då får vi köpa ny. Jag väntar bara på att Sebbe ska spela färdigt. Ta en jävla tid. Så tänkte jag att vi ska äta popcorn. Kolla på lite tv. Jag är jättetrött. Men jag tänkte visa hur jag brukar sätta upp mitt hår under natten när jag sover. För att inte förstöra det jag har stylat så mycket. Självklart så blir det lite sämre än vad det ser ut nu. Men det håller ändå så lika bra. Och jag gillar att ha håret uppe. För att jag vill inte att håret ska liksom komma i mitt ansikte och sånt här. Och så får jag typ hudvård på håret. Och så blir det fettigare och snabbare. Men jag bara... Nu vet jag inte hur mycket ni ser. Men jag så här snurrar det. Och sen så snurrar jag bara upp det så här. Och sen så fäster jag det bara med en klämma och det sitter ganska löst. Jag är jättetrött. Jag har suttit här i soffan. Och så kom Siri till mig. Så hon la sig här. Så vi har myst lite. Eller hur? Mös, eller hur? Visst gjorde vi? Ja, vi hade det så mysigt så. Ja. Och sen man ligger här, som vanligt. Får jag inte klappa dig? Nej. Jag ska stänga till dörren här bara. Så att det kommer in så mycket kall luft. Jag tror att båda två vill gå och lägga sig i sängen. De ser ganska trötta ut båda två. Det får vara allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa vlogg av vloggveckan. Ni får ha det så jättebra. Hejdå!